Välkomna! Hur är läget med er då? Jo. Hej, välkomna. Ja. Det är jag som är Andreas Reseflum. Och nu är jag ju fortfarande i Nepal. Och jag håller på och går den här Annapurna Circle. Nu är jag ju i en stad som heter Manang. Och försöker liksom vänja mig vid den höga... Det höga läget på berget. Och nu ska jag gå till något som är Ice Lake här. Och den är på 4700 eller 4600 tror jag. Och nu är jag på 3500. Och det är ett bra test vad som komma skall. För jag ska ju upp, som sagt, om ni har sett mina tidigare visor här från Annapurna Circle. Så ska jag, har jag väl pratat om att jag ska upp på 5400. Som högst när jag ska passera som det stora gapet. Between bergen här. Mellan bergen. Jag blandar engelska och svenska ibland, men det är bara för att prata väldigt mycket engelska off camera, om man säger så. Utanför kameran. Ja, men vi ska upp i molnen här. Dit ska vi idag. Ser hur lång tid det tar. Ska ta 3 timmar, tror jag. Gå upp och 3 timmar, ja, lite snabbare gå ner. Så häng med på en liten Ice Lake vandring idag. Yes, då har vi kommit en bit på väg. Och flåset har kommit igång. Det är bra, en bra motion det här. Det kommer att bli gött sen när man går ner igen. Det kommer att kännas som att som en ny människa. Men jag vet inte, jag vet inte hur högt upp det är nu just nu, men en bit kvar är det, så att säga. Jag har bara gått i 20 minuter, så jag skulle ta 3 timmar upp. Ja, vi får se hur lång tid det tar. Men vi börjar ju typ långt längre. Så det är bara att fortsätta. Det är bra. Det går bra. Känns bra i kroppen. Ja, det är bara att flåset, men det är något naturligt när man är uppe på hög höjd att man flåsar mer än vad man gör när man är på havsnivå, om man säger så. Men vi fortsätter vår vandring. Häng med! Nu är vi snart uppe, sista biten nu, innan vi kommer upp till The Ice Lake. Det är väldigt molnigt, men jag tror det skulle vara väldigt grymt om det sprack upp, för man ser, man kommer, om det sticker upp när vi är här uppe, så kommer man ju se hela så här massa berg här, massa så här snötäckta berg här, men ser mörkt, ser dimmigt ut, inte mörkt, ser dimmigt ut. Och vi ska ju in i dimman ditåt. Och jag tror det är det sista. Jag har sett 2 andra personer som kämpar sig upp.
Vad tror vi, gott folk? Tror vi att Ice Lake är där uppe? Jag hoppas det. Annars vet jag inte vart den skulle vara. Det känns som det. Vi såg en sjö precis där nere. Men den såg inte, den såg lite liten ut. Jag tror ändå att det kommer att vara upp för den här kullen. Den här lilla backen. Jag hoppas verkligen. Jag kan inte gå upp för mer. Faktiskt. Ja. Men det får man ju göra. Men jag tror det är upp där. Vi undersöker. Häng med. Nej, jo, det var nog fan här alltså. Jävlar, gött. Som sagt, nu är vi uppe till Ice Lake-en. Men det är ingen is på sjön, utan jag tror att det är monsun. Monsunperiod nu, det är ju sommarperiod, då regnar det. Men det regnar, har inte regnat idag. Det regnade lite igår. Men vad jag har hört så ska det vara på vintern. De har ju, jag tror de har samma årstid som vi har, alltså vintern är alltså december, januari, februari. Är kallperioden, då ska man kunna åka skridskor här, har jag hört tryckt och så, men det är ingen, det finns ingen fakta på. Vad jag vet. Men det är vad jag har hört av andra folk som jag har pratat med. Men hur kallt det är i den här sjön egentligen, på 4600 meter är vi på nu. Det känns lite som det är en sjö där mycket boskap. Du ser det där borta går jacki. Ja, någon form av nepalska kossor kanske. Nej, ja, jag är inte så bra på djur direkt, men ska se hur kallt det är. Det var varmare än bara i svenska vatten, kan jag säga. Ja, det är nog varmare i vattnet än vad det är i luften där uppe. Den sån. Ljummet skulle jag säga att det var. Kanske mycket piss. mycket piss här i. I tjej så är ju, om när månen är borta så är det ju mycket sol här. Vi är ju ganska högt upp. Lite synd att det inte är mer moln, eller att månen inte är borta. Att månen skulle varit borta, för då skulle det varit en hitåt, skulle varit grym utsikt. Men man kan inte få allt här i livet. Så, som gutt är, nu ska vi bara gå ner.
Så jag får tacka för att ni har hängt med på den här lilla turen. Och i nästa video då ska vi upp Trongla Pass. Ska vi börja. Och men i nästa video ska vi bara upp på 4200 tror jag. Men i nästkommande video när vi ska, jag tror det är Trongla Pass, så då ska vi passera 5400. Det får ni inte missa. Det är nog, blir nog om kanske två videos här. Eller tre videos. Ja, två videos blir det nog. Ja, eller nej, det blir nog om tre videos här kanske. Men tack för att ni tittat som sagt. Och ni hittar ju alla videos här innan på min kanal. Jag kommer i framtiden så kommer jag sortera upp allting i grupper, som så här. Nepal har en grupp, bla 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 bla. Colombia en grupp, så. Så det är lätt att hitta i framtiden. Men just nu så har jag inte riktigt tid med det. För nu reser jag runt och skapar content, om man säger så. Men vi ses i nästa video. Jag ska filma också när jag går ner, så här, snabbspolning. Så ni kan sitta kvar om ni vill se hur det ser ut när man går ner. Och det kommer kanske vara någon minut eller två. Det blir snabbspolning då. Inget prat, ingenting. Bara gå ner. Så tummen upp. Vi ses imorgon. Yes.